internet, Lalinda här. God morgon. Idag är det måndag den 4 juni. Och idag ska jag packa ihop hela min lägenhet. Om vi bara låter det sjunka in lite. Och försöker inte överväldigas av panik. Det blir säkert jättekul. Jag har skjutit upp det här så fruktansvärt länge. För att det är så fruktansvärt ångestframkallande. Alltså jag har bott i den här lägenheten i 10 år. Och bara samlat. Inte kastat speciellt mycket. Och nu ska det här alltså packas ner. Det blir kul, häng med! Som ligger här. Tada! Det är alltså Mikaela Thornys bok och Sandra Beiers bok som ligger på omslaget på min bok. Det är så mycket meta. I love it. Alltså vad gör man med sånt här? Jag har liksom en gammal analog kamera som det dessutom är en film i. Undrar man kan vrida tillbaka den här. Power. Konstigt nog så funkar inte batteriet. Nu ryker alla mina Julia Roberts filmer DVD. Jag har typ haft alla Julia Roberts filmer på DVD och Sex and the City. Men nu ryker det. Det får finnas på datan. På datan? Hur gammal är jag egentligen? Eller måste man kanske behålla Pretty Woman? Bara för att. En kan jag få behålla. Nu är klockan 16:30 och vi är uppe i 5 lådor, eller okej, 6 lådor, men den står inte på högen där. Och nästan hela bokhyllan är tom. Jag tycker ändå att det är ganska bra jobbat. Vi behöver inte prata om alla skåp som fortfarande inte är tömda. Här har jag också börjat liksom få lite tomt. Och även under skrivbordet där. Så att det händer grejer. Det känns inte så och det ser inte riktigt ut så, men det händer grejer. Plus, hör ni reka lite grann? Bara den här tidningen liksom. Och så sen bara, tada! Jag skrev alltså en krönika i Veckorevyn 2013 i november om varför ska inte jag kunna klä mig trendigt. Vi snackade plus size back then. Den kan jag inte slänga, den får ju hamna bland mina pressklipp. Jag har ju till och med fixat en pressklipplåda nu. Då är man fan kaxig. Eileen Cairo ringer. Så roligt! Nevis! Det där var ju Elin Kero som ringde och frågade ifall jag ville åka med på en liten fotoutflykt med henne ikväll. Jag flyttar ju som sagt om några dagar. Hon ska åka iväg och fira sin födelsedag. Så hon kommer inte vara med på min avskedsfest imorgon. Men då får vi en egen. Det blir jätteroligt. Varför har jag ett visitkort från en mentalskötare? Det var tydligen min terapeut. På den nivån var det alltså i Borås. Härliga tider. Elin Kero to the rescue.
Då blev du som en av de här 16-åriga vloggarna som bara ska hålla på att skrämma varandra hela tiden. Elin kommer att rädda mig. Nu ska vi... jag håller på att packa hela jävla dagen. Och tror att jag håller på att bli galen. Nämligen att man blir så himla. Man bara är där inne och packar och packar och packar och packar och gör typ ingenting. Så att man behöver bara få komma ut, njuta, lite sen mindfulness och sen bara på lite igen. Lite sprit också känner lite jag sprit. Att jag skulle behöva. Jag har en flaska i bak. Oh. Tagning två. Jag ska vara normalig. Ett försök. Men alltså, hur hamnar vi här? Ja, jag vet inte. Jag hoppas att den ser... Men vad fan säger den nu? Alltså, det är lite weird för den säger typ att vi ska köra runt och köra tillbaka igen. Ja. Och sen då? Vi får inte missa solen nu. Den är där. Lite inte på GPS alltså. Ja, du körde fel där. Nu förstår jag vad jag vill. Okej, jag har kört fel här uppe. För att jag var så inne och berättade att du var kidnappad. Exakt. Titta, Nyckelviken. Kolla, kolla! Yep. Nu är vi ute i Nyckelviken. Som är ett naturreservat här i Nacka. Och Elin håller på att scouta vart vi ska gå fota. Men jag har fått syn på kossor. Mo. Så här. Kom då kossan. Alla ljud jag kan. Ja nu, det här är Elin Kero-ljuset. Det här är bara början. Det här ljudet är det bästa ljudet i hela världen. Verkligen. Oh. Det är liksom så. Gud vad mysigt vi har det. Synd att det är sista gången. För att jag skriker hela tiden som om det är typ vi tar studenten eller någonting. För vi har tagit studenten för jättelänge sedan. Vi ses väl igen. Is it known? It is known. Usch, vad det luktar. Vad sa du? Den hade rännskitat den hela gången. Så här man bara, ska ta lite så här romantiska klippbilder som bara luktar as. Det här är liksom skillnaden mellan Instagram och YouTube, people. Det är det här vi har haft med hela tiden. Det har alltså hänt någonting på filmen som har liksom ertappat oss. Det är inte riktigt så mysigt som det ser ut. Det är ganska mysigt, men livet kommer liksom ikapp. God morgon! Idag är det tisdag den 5 juni och... Det börjar slikna någonting här. Här är högen. Nu har jag packat 6, 8, 9, 10 kartonger. Här börjar det se lite tomt ut. Jag har också rensat hela mitt smink. Där. Sminkhyllgrejprylen. Och nästan hela köket. Kolla här. Är ändå lite stolt över detta. Så nu ska jag försöka få ner resten av det här. Maten tänker jag nog inte börja med. Det tänker jag att det tar jag när mamma kommer imorgon så kan vi rensa ut det. Och så ska jag putsa fönster. Och sen ikväll ska jag ha min avskeds-AV. Gud vad konstigt allt det här känns. Nu följer jag husmorsdrottningen underbara Klaras tips här. Att bara tvätta fönster med vatten och lite diskmedel. Så nu ska vi se hur det går. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so
tar jag en liten paus från mitt städande och packande för att åka in till stan och ha min avskeds-AV. Jättekonstigt att tänka att det här är sista gången jag står och väntar på bussen här. Jättekonstigt. Hej, nu har vi kalas. Titta. Och vi är på Bläckan, minns ni Bläckan? Jag kan länka typ något klipp här uppe. Här hängde vi väldigt mycket för typ 6-7 år sedan. Så att det är väldigt mycket nostalgi just nu. Hur känner du Sara? Det finns på internet. Som precis har träffat Linda, säg något snällt. Jag träffade henne, jag har bara sagt hej. Jag förstår att jag är en av Lindas, jag är Lindas ice. Så att jag måste säga något riktigt allvarligt här. Det som är bäst med Linda är att hon tar fram ens mjuka sidor. Så när du vill bli en mjuk person så kan jag rekommendera att ha Linda som kompis. Jag är nästan lite för mjuk redan. Ska jag säga något snällt om Linda? Jag sa ju att vi skulle behöva prata i här. Jag ser ut som ett ägg. Jag vill bara säga att vi kommer sakna dig så mycket och du måste komma snabbt tillbaka till Stockholm. Nej, kom inte tillbaka till Stockholm, Linda. Linda är bra. Linda är bra. Linda är bra. Linda är bra. Yay! Linda är bäst. Linda är bäst. Linda är bäst. Ingen protest. Vad ska vi sjunga då? Vad ska vi sjunga? Jag pluggade med henne i Umeå. Han som lärde mig. Ja, det jag måste komma på. Låt mig komma bara på en lilla katt. Det är råtta, vad gör du? 35. 48. Bor i en hatt. Vad gör du klockan 8? Jag är katt. Så många unga har du? 32. Hur mår din gamla far och säger så? La Linda, vad ska jag säga? Du sitter mitt emot mig så du hör allt jag säger, så att det spelar egentligen ingen roll. Jag kommer sakna dig så mycket. Jag kommer komma upp till Övik. Jag kommer göra mitt återtåg från att jag uppträdde på Härnösands gatufestival och blev utkonkurrerad av Brandsta City Släcker 2002. Jag kommer komma upp dit, jag kommer äga, jag kommer sjunga I was made for loving you baby, oavsett om någon vill höra det eller inte. Kom upp till LA Linda, det vill säga Sveriges Los Angeles, vilket är Övik. Snygga killar, solbrända, det finns surfing, det är sociala mediekändisar, det är allt jag har gjort i alla fall. Så bon voyage and au revoir La Linda. La Bex out. Hej Linda. Säg något snällt. Att jag kommer sakna dig jättemycket. Åk inte, fast åk. Åk, stick iväg, gör din grej. Men jag kommer sakna dig. Nu är den här kvällen snart slut. Och nu har vi The Relationship Talk. Vad kommer vi fram till? Vi ska inte prata med i telefon. Jo, vi ska prata med i telefon. Annars kommer den här relationen att dö ut. Vilken aloe vera som berättade att den inte skulle dö. Aha, var det det aloe veran berättade? Ja! Jag har inte läst texten. Ja, men jag har inte läst den än. För att jag vågar inte, för att då kommer jag börja gråta. Jag förstår. Jag börjar gråta när jag skrev det. Men den är inte. Nu pratar vi inte mer. Jag precis vinkat av Sara. Och jag trodde inte att jag skulle bli känslosam, men jag är fan lite ledsen. Jag kommer sakna dem. Jag kommer sakna de fina personerna som har verkligen gjort mitt liv här i Stockholm. Helt fantastiskt. Ni vet vilka ni är.